ska vi hitta på att sjunga då? Hej. En sockerbagare här bor i staden. Han bakar kakor mest hela dagen. Bakar stora. Varje år i Sverige föds ungefär 7000 barn för tidigt. Och många av de barn som överlever drabbas av svåra problem. Och det är just de här barnen som vi vill försöka hjälpa och ge ett så bra liv som möjligt. Ann Hellström är professor vid Sahlgrenska universitetssjukhuset i Göteborg. Från början är hon ögonläkare, men nu vill hon också samla mängder av kunskap om för tidigt födda barn för att i framtiden kunna rädda fler till ett bättre liv. När ett barn föds mer än 3 veckor för tidigt anses det vara prematurt, alltså för tidigt fött. Och då kan flera saker hända. Till exempel så kanske inte hjärnan utvecklats tillräckligt. Inte heller lungorna. Så när barnen kommer ut så är det svårt att syresätta kroppen, vilket kan leda till skador. Även tarmarna och matsmältningen kan påverkas. Och problemen kan bli kvar för resten av livet. Men exakt vad som händer varierar från barn till barn. Och det är inte alltid så lätt att veta vilken behandling som krävs. Mitt forskningsområde är och har varit i nu nästan 30 år att försöka göra livet så bra som möjligt om man föds för tidigt. Tänk Julius, när jag första gången träffade dig, och vet vad jag gjorde då? Då lyste jag med lampan och tittade i dina ögon. En av hans patienter är Julius. Han föddes hela 4 månader för tidigt. Jag hade jobbat hela dagen och varit och handlat. Och sen när jag kom hem och lagade mat så kände jag att jag hade förvärkar. Då la de in mig. 2,5 dygn ungefär efter jag kom in så reste jag mig upp och fick en väldigt kraftig blödning. Då blev det ett akut kejsarsnitt. Det var i september 2017 som Julius kom. Han vägde då bara 685 gram. Vi var övertygade om att han inte skulle överleva. Vi tyckte att han var alldeles för liten för att det skulle kunna gå. Ann och hennes kollegor kopplades in för att följa Julius utveckling och undersöka hans ögon. De första, jag kommer inte ihåg, 2-3 undersökningarna kanske, så såg allt bra ut. Sen vid en undersökning så sa han att nej, men nu ser jag en oregelbunden tillväxt. Nu måste vi göra något. Det var synnerven som inte växte som den skulle. Julius hade en ögonsjukdom som heter ROP. Och för att rädda hans syn togs beslut om en stor laseroperation. Men ögonen hos för tidigt födda kan också varna för mer än bara synproblem. Ögat är ett fantastiskt titthål in i hjärnan. Titta in i ögat så får man en bild både av nervvävnad men också av kärl. Man kan följa barnens utveckling genom ögat. Och det är alltså när synnerverna inte utvecklas rätt som det kallas ROP. ROP beror på att barnen inte är färdigutvecklade när de kommer ut. Att de då inte kan ta upp tillräckligt med syre och har brist på näring och energi. ROP kan också vara en markör för andra problem. Till exempel att hjärnan och lungorna inte utvecklas som de ska. Om ROP inte behandlas kan det leda till blindhet. Så det är viktigt att upptäcka sjukdomen tidigt. Hej, god morgon. Hur är det? Det är bra. Ja. Bra, bra. Men Ann Hellström arbetar alltså inte bara med ögonsjukdomar. Hon har ett helhetsperspektiv inom vården av för tidigt födda. Som någon sa så är våran grupp lite speciell eftersom vi put an eye on neonatology. Vilket gör ju att vi kan se saker från ett annat perspektiv. I Anns team undersöker de också vilken näring man ger till barnen, barnens syreupptagning och hur man bäst ska hantera blodtransfusioner. Drömmen som jag ser framför mig det är ju att man har en individualiserad terapi till
för tidigt födda barn, där man väger in alla de faktorer som vi vet påverkar hur de tar emot behandlingen. Ann hoppas att kunna samla all sin forskning i ett AI-program. Då skulle man kunna ta ett prov från navelsträngen där barnets nivåer i blod, syre och näring mäts. De uppgifterna skulle sedan kunna matas in tillsammans med data om ålder, kön och vikt. En algoritm baserad på all kunskap Anns team samlat in skulle sedan snabbt kunna ta fram en optimal behandling för just det barnet. Om 20 år, då har vi individualiserad terapi för tidigt födda barn inom vissa områden. Absolut. Titta här. Vem är det? En katt. Och där? En hund. Julius fick, som så många andra för tidigt födda barn, problem med både matsmältning och andning. Nu går han dock på dagis och mår bra. Men hur gick det med ögonoperationen? Ska du sitta här då? Kom. Ser du vad det är för någonting? Kan du berätta det för mamma vad du ser där framme? Vi är väldigt nöjda med utvecklingen av Julius och det är fantastiskt roligt att se. För det kunde vi inte vara helt säkra på när han var väldigt, väldigt liten och skör. Och du Julius, ska du berätta för Ann vad som hände förra veckan då? Blev du jättestor då? Fyller du 3? Nej. 4 år nu! Va? Julius fortsätter att besöka Ann 2 gånger om året för att ha koll på hur synen utvecklas. Det är fantastiskt härligt att se barnen springa in av egen kraft och fråga när de får komma nästa gång. Det är värt varenda minuts, timma, dagar, års slit.